son. Idag ska du få en... Du ska få en sten idag. Ja, det är bra, Carl. Det är bra. Nej, men Carl, jag går lite i förväg då. Men varför? Carl, du har inga ben. Du är jättelångsam och jag orkar inte vänta på dig. Du ska inte till skogen då? Ja. Du kan följa brödsmulorna. Ja, då var man framme. Kommer nog förväntat ganska bra tåg här. Ja. Nej, men ser man på? Det är inte ofta man ser en sån där här ute. Nej, kom inte, jag kan klappa eller... Pappa. Det var jag som dödade min pappa. Va? Menar du? Du saknar honom mycket, va? Nej, han var ful. Bara för det ska du dö. Jag sa det, säger du. Ja, det gör jag. Vad håller du på med? Ta bort mig härifrån då! Ja. Hamsterkött!